Vi ska åka nu en bastukryssning med Viking Express. Från Helsingfors till Tallinn. Vi börjar med att checka in. Du har checkat in och är dags att kliva ombord på fartyget. God morgon bästa passagerare. Fartygets befälhavare och hans besättning hälsar er välkomna ombord på MS Viking Express. Sjöresan till Tallinn tar 2,5 timme. Viking Express hela besättningen önskar er en angenäm sjöresa. Du har stigit ombord och dags att kolla in bastuhytten som är på däck 6. Och så kollar vi in bastuhytten. Och den här hytten har 4 sängplatser, men 6 personer kan boka den här hytten. Det är ju bra om man är ett stort sällskap. Den ena sängen har tyvärr inga sängkläder, men det finns 2 kuddar. Men vill du sova så finns det självklart möjlighet till det. Det finns 2 våningssängar i den här hytten. Och sen finns också en bäddsoffa. Och på bäddsoffan hittar jag också lite mera kuddar. Sen finns också ett fönster om jag vill kolla ut. Och så självklart ingår det lite drinkar i hytten. Sen finns också en liten bastupåse med lite tillbehör till bastun. Och bredvid sängarna finns det också en sänglampa. I bastuhytten hittar jag en tv-apparat. Det är bra om jag vill kolla på tv. Här finns också en spegel med hytttelefon och skrivbord. Vid skrivbordet finns också en pall och papperskorg. Och eftersom att det är bastuhytten hittar jag också här handdukar, lite badmössor och här på krokarna och galgerna då hittar jag lite badrockar. Sen finns också en stege till våningssängarna. Sen kollar vi in bastutoaletten. Det här är en ganska vanlig hyttoalett. Här hittar jag en toalett och ett handfat med spegel. Här finns också tvål om jag behöver det. Och så finns det pappersmuggar, en hårtork, en dusch med duschdraperi och lite fina bastuhanddukar. Och på toaletten hittar jag också en kapsylöppnare. Och då har vi kollat in bastuhytten. Och nu lämnar vi Helsingfors och åker till Tallinn. Och är dags för frukost!
nu ätit frukost och är dags att shoppa. Varenda dag när jag kommer hem och ser att ljuset är tänt i skymningen, finns du där och väntar på mig. Kärleken har fått vingar. Du gav mig löften som jag förstod. En enda blick sa mig mer än 1000 ord. Det är bara dig jag vill ha. Kärleken har fått vingar. För nu när vindarna har vänt, det bästa som har hänt, lågan som brinner, den har du tänt. Jag vill vara med dig varje natt och dag. Jag vill att du svarar ja. För du är mannen som jag vill ha. Jag stannar här vid din sida varje dag. Och jag svävar högt i det blå. Kärleken har fått vingar. Det är så underbart det som sker. Vi tar tillvara det goda livet ger. Amors pilar lyfter oss på. Kärleken har fått vingar. För nu när vindarna har vänt, det bästa som har hänt, lågan som brinner, den har du tänt. Jag vill vara med dig varje natt och dag. Jag vill att du svarar ja. Svarar ja. Varenda dag när jag kommer. Ja, då har jag varit och shoppat. Det är tyvärr ingen taxfree på det här fartyget. Men jag hittade lite finska ranchchips med smak av chili, sissal. Ja, det är gott med chips. Och så lite finsk pandagodis med smak av lakrits och choklad. Det är en blandning som är jättegod. Och till min samling en Viking Express magnet. Men nu ska vi bada bastu. Och då har vi kollat in bastun. Och nu närmar vi oss Tallinn. Bästa passagerare, Viking Express anländer till Tallinn om cirka 10 minuter. Landstigningen sker via däck 7. Vi tackar er för denna resa och önskar er välkomna åter. Och nu ankommer vi till Tallinn. Och nu har vi några timmar på oss att utforska huvudstaden.
passengers, we have arrived to Tallinn. We thank you for this time and welcome you on board again. Och nu ska vi ta en promenad till Gamla stan. Och efter några timmar i Tallinn är det dags att kliva ombord igen och åka tillbaks till Helsingfors. God dag bästa passagerare. Fartygets befälhavare och hans besättning hälsar er välkomna ombord på MS Viking Express. Körresan till Helsingfors tar 2,5 timme. Viking Express hela besättning önskar er en angenäm körresa. Och då lämnar vi Tallinn och åker tillbaks till Helsingfors. Och är dags för buffé! Nu äter buffé och nu ska vi se vad mer finns att göra på fartyget. Vill du dricka lite Koskenkorva? Besök The Vikings Inn. Here we go.
Och vill du fika finns Bistro Café. Och vill du shoppa mera, då finns Fashion Shop. Gillar du inte buffén? Då finns andra restauranger som Blue Deli. Och behöver du vinna pengar till reskassan? Besök kasinot! För alla barn finns Äventyrshörnan. Och har du tur kommer Willy Viking. Vill du spela spel? Då besöker du Game Room. Och då ska du ha en sån här. Då är det dags att besöka Club X. Idag med No Mercy.
passagerare, Viking Express anländer till Helsingfors om cirka 10 minuter. Landstigningen sker via däck 6 och 7. Vi ber samtliga bilpassagerare uppsöka sina fordon på bildäck. Vi ber bilisterna observera att bilarna inte får startas innan personalen ger lov och att rökning är förbjudet på bildäck. Vi ber samtliga hyttpassagerare lämna hyttdörren öppen. Vi tackar er för denna resa och önskar er välkomna åter. Och nu ankommer vi till Helsingfors och är dags att kliva av. Fartyget åker strax tillbaks till Tallinn. Bästa passagerare, vi har anlänt till Helsingfors. Vi ber alla passagerare som ska gå i land lämna fartyget. Vi fortsätter snarast till Tallinn. Vi tackar er för denna resa och önskar er välkomna åter. Och jag hoppas att du gillade Bastukryssningen. Ge filmen tummen upp och prenumerera om du inte gör det. Klicka klockan. Gillar du den här filmen? Kolla också in det och åka med MyStar. Det här är Alexander Williamson på YouTube.